Or non light, I'm gonna can't move. Oh. Light ammo here. Nice. Non scosso in qualche modo. Oh, the devil, c'è un tonno dro. Enemy spotted. Phantom. Throwing Arcstar. Throwing Arcstar. Throwing Arcstar. Down there. Reloading. Down it. Give me a second. Oh, something's between you. Yeah, blood. Yeah, that's the dog. What are you gonna? Put in! I'm a defenster. Oh. Give me a second. I'm a defenster. Talk to an Euronia. Sat down. En är nere. Turbo charger. Charge. That time's over. In progress. Oh, just there. Oh, they're there overall. No, he's there. Wait till we call off, let's come on me. Yeah, oh, you're thinking I killed someone. Healing. I don't think that's him. Nej. Jag vet inte vad du skulle säga. Energy. Nej, jag har ingen. Jag kommer inte köra med det heller. Jag behöver light magdock. Kommer folk. Bort. Kom in i... Där du kom in sist. Jag håller på att hila men jag har inget hopp i. Nej, det är det inte. Ja. Men snälla någon, ni har typ någon skada på. Ja, vi ser skada på honom. Chilla bara. Nej. Han ska ju bara still där. One second, we got this. Thanks for having my back. Give me a sec. Ni vill inte dö igen. Nej, du skämtar. Nu då han, nu då han. Gud vad ser han var. Jesus bitch Christ. Jag sköt två skott med wingman på honom och han hade fortfarande kvar skölden. Så ni sköt inga skott på honom när jag sköt på honom i alla fall. Nej, kanske inte. Jag vill inte riktigt vara på skeppet känner jag. Jag hör någon. Robot. Där. Är han på taket eller? Jag såg av. Det är någon mer också alltså. De hoppar ner. Satt den. Vad fan skjuter han? Jaha. Jag
dig. Ja, jag ser. Ja, bakom. Confirm kill. Mike in här. Down another target. Need to recharge my shields. Eller kvar där uppe och fittar sig. Nej. Där kommer den. You'll be alright. I got you. Whole unit KIA. Kommer komma några nu. Kör mest hila snabbt. Ja, det hittade jag där jag vill ha. Fan, stressad jag blev då. Give my shield to recharge. Taking a knee, catching up. Yeah, he's coming. Nice, but the dumb idiot. Oh, what did this do? No, I don't know. There's a lot of mag here. Ah, I'll slot that here. I don't want to stand here out. Sniper, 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 sniper. Where? I don't know. I have a warning. Okay, I see. I've shot down on some of the det är upp eller? Det är fel. Det är någonstans. Det är han. Jävlar vad han satte mig. Han har räddat pinnen. Jag såg han. Det är två stycken. Vi kan inte stanna. Ja, det är några andra som sniper dem. Här bortifrån. Kom. Då vet vi vart de är i alla fall. De vet vad vi är också. Där uppe. Okej. Fan, tar han upp där då? Ja, jag hittade en trappa. Satt han. Jag får väg till det. Ja, han hoppar ner på andra sidan. Mot honom där. Pinga, pinga, pinga. Reloading. Det var ingen mer där. Hostile, right here. Nej, någonstans. Uh-huh. Jaha. Var det någonstans? Där! Vi har på honom. Ja, ja, det är på mig. Vad händer nere här? Ja, det är på mig. Ja, fan. Vad fan? Hittar du ner den eller? Nej. Jag fick den. What a dude. Ja, ja, jag ser. Nej, jag fick den. Det är en annan som sprang upp. Här, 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 här. Nej! Nej, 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 nej! Han inte löser det. Inte en chans. Jo. Tog jag något? Nej, det gjorde något. Jag fick en elimination där då. Som jag inte vet hur det kom. Någon annan. Den här resta. Jag dör då. Dude, rest. Me first, me first. Come on, Kuba, get up. Come on, come on, come on. Här. Satan. Nej, inte flankad igen. Åh, han är så weak där borta. Jag vet inte vad de är. Nej, men han, den där jäveln där borta är super weak. Eller inte nu längre kanske. Okej. Han kommer, bakom dig. Han är uppe. Han är downad. Okej, han tog honom. Och det är en till här va? Ja, någonstans. Fan, vi måste... Åh, satan nästan. Va? Pardon. Ja, ta den. Jag ser ni inte ens. Han är här, precis. Åh, det var ingen bra match av mig. Igen. Fan,
fan, you are the 8X champions.